kommer du då? Det är inte jag som har stämt det. Jag kan säga att de här kan bli jävligt svåra jobb. I matkom. Det är ju tre för dig där. Första hästen som har fått plats i himlen. Bra. Alla typer av olika. Har vi inte riktigt att vi är omgångsvinnare. Jo, men det var svarta. Så vi har en.